Godmorgon internet! En sak idag ska handla om äm, lagringsmedia. Eller ja, det ska väl kanske mer handla om vilken fantastisk tid vi lever i. Men det är ju standardtema. Så här, äm, SD Association, det är en, ä, låt oss kalla det för en branschorganisation standardiseringsorganisation som plockar fram nya, nya standards och definitioner för de här små SD-korten. Ja, de är ju inte alltid så små, men det minsta är ju det som heter Micro-SD och det är ju jättelitet. Jätte, jätte det kan ju utan något som helst problem rymmas i den minsta och tunnaste mobiltelefon. Påfallande ofta så finns det inte en sån kortplats, men det tänker man försöka ändra på nu med den här nya standarden man har plockat fram. För att den medger nämligen är fantastiska prestanda. Den här nya standarden, den stödjer upp till 1 terabyte, vilket är skitstort. Jag tyckte jag tog i när jag köpte min, min iPhone här nu, den har lagringskapacitet på 512 GB, alltså hälften av 1 terabyte. Och jag ska snart återkomma till det varför, det är, varför det är viktigt. Den har också en, en grym överföringshastighet, alltså datatakten som den kan skicka data i, 985 megabit per sekund, alltså nästan 1 gigabit per sekund. Det betyder att det skulle ta, grovt räknat, 10 sekunder att skicka 1 gigabyte data. Det här är massivt. Um, och Skälet till att det här är spännande det är egentligen två saker. Det ena det är utvecklingen här. Um, jag gick in och tittade på, på lite, lite siffror här på hårddiskar och, och runt 1980 så kostade en 1 gigabyte lagringsutrymme på, på den tidens hårddisk, då, kostade um, 1 miljon dollar. Och Nu vet jag inte exakt vad de här korten kommer att kosta, men jag tror vi kan vara ganska överens om att ta fallet. Jag tror jag köpte min första macken s 30 när kan jag ha köpt den? 88, 89 kanske där någonstans? Kan det stämma? Och då tyckte alla att jag var fullständigt galen som valde att ha 8 meg harddisk i den. Kan det stämma? Ja. Det är i alla fall en otrolig utveckling vi har sett på det här. Det blir mindre, det blir alltså mindre till ytan, större till lagringskapaciteten, snabbare överföringshastighet och samtidigt så faller priserna. Jag ska inte säga som en sten men de faller påtagligt. Det är logaritmiska skalor vi pratar om här, om vi ska titta på priset per, per, per gigabyte lagringsyta. Sjukt spännande. Det andra som då är spännande här i detta, det är ju tillämpningarna som detta föder. Jag kan ge ett exempel. Så här, vi pratar ju mycket om, om smarta lösningar för lagring. Så, säg till exempel att du råkar jobba på en, en konferens där du ska sitta och hålla koll på ett, ett 50-tal presentationer som alla väger in runt 4 gig. Det blir jättemycket data. Och även om jag har en, en rätt så stor och rejäl Mac Pro som jag jobbar på, så är det kämpigt för den att få plats med allt det här. I synnerhet som alla presentationerna ligger i 20 versioner ungefär. Och Då använder vi smarta lösningar, ofta Dropbox eller Google Drive. I detta fallet är det gamla Box som gäller. Och Den har ju det här med att den försöker avlasta då till molnet så att jag ska bara behöva ha det hemma som jag verkligen använder. Och Det är ju vackert i teorin, men påfallande ofta så händer det ändå att du stöter på att shit, nu behöver jag öppna den här 4 gigs-presentationen och den ligger inte fysiskt på min hårddisk utan den ligger i molnet. Och då blir ju överföringshastigheten intressant. Om man tur och sitter på bra trådat nätverk eller riktigt bra wifi så går det nästan att överleva upplevelsen. Men om du sitter på på, eh, på mobilnät, eh, eller du sitter på ett skakigt nät, vilket man tyvärr påfallande ofta fortfarande gör, så är det en fruktansvärt plågsam upplevelse. Så Det hjälper ju inte att, att 5G är på väg. och så här, Det kommer fortfarande vara så fortfarande att, att du kommer vara beroende av den, den praktiska fysiska lagringsytan. I synnerhet om du jobbar med video, alltså om det inte handlar om att du ska hämta hem data, utan du ska skriva data. Du kan inte rimligen skriva live data till molnet eller skriva videodata till molnet med den, den datatakten som behövs. Så då är du beroende av det fysiska lagringsmediet som du har lokalt. Jag tror att 5G och, och, och Wi-Fi 6 och, och den här utvecklingen som sker på nätsidan, den är superintressant att kombinera med den utvecklingen som sker på, på fysiska lagringsmediasidan. Nu. Så att jag ser verkligen fram emot att de här små sd korten på en terabyte ska börja liksom komma in i, i cirkulation här och framförallt att de ska börja användas. För en sån enkel sak som produktionen av en sak idag, den hade varit mycket smidigare om jag verkligen, verkligen hade kunnat jobba lokalt med allt det data som jag behöver. Fundera nu på, på hur du, hur, ja, ni vet, hur, hur, hur använder du data idag? Och var någonstans skulle det vara praktiskt för dig att kunna skjuta in ett litet 1 terabyte kort Det här var En sak idag, med mig Joakim Jardenberg. Imorgon kommer det en ny.